Peter Steiner och Lemon Bar med Ras på väg mot vinnarcirkeln. Johan i gröna hästägardressen för Stens Trott AB som lite senare idag då har Stens Rubin i Svensk Travderby. Lemon Bar med Ras som har inlett med två raka andra platser och nu på ett fint sätt, men och nu fick ta hem en seger också. Ja, det var väl värd tycker jag. Vad är det för häst om du berättar lite kring honom? Nej, men jättetrevlig häst. Det här till att han har haft lite problem med lite infektioner som unghäst så där, inte fått riktig kontinuitet i det och nu börjar det fungera för honom och att han ska hålla sig frisk och fräsch och när han får tälla på ett kontinuitet nu så utvecklas han för varje start och ja, en riktigt fin insats idag. Vad är du framförallt nöjd med? Nej, men att han vann så enkelt som jag gjorde idag faktiskt. Jag fick ett fint lopp såklart, men hästen är under ständig utveckling och vi gav honom en fin resa och det tackar han att ta emot och bjöd för en riktigt fin upploppsspurt och segern blev väldigt enkel. Ser ut att kunna vara en ljus framtid? Ja, det tycker jag. Vi får spänna bågen lite efterhand, men som sagt, det går inte att göra så mycket bättre än att vinna på 14,5. Här 2000 meter voltstart i tredje starten i livet, så det får vi vara väldigt nöjda med. Intrycket när du backar loss? Ja, det är väldigt fint. Han tog tag i grejerna direkt när han fick fritt. Liksom, och det kändes på två steg att det här kommer vi vinna. Så att, det var en väldigt bra feeling. Och Kjellsten har fått en seger idag, än så länge. Ja, vi får hoppas att det kan komma någon mer senare också. Men det är kul att han har Stens Rubin i huvudloppet också i derbyt. Så att, det är klart, det ser vi lite svårare ut med ett åttonde spår bakom bilen där. Men vi ska ett gott försök och i alla fall ta en fin placering. Lycka till där, grattis till det här. Tack så mycket. Johan Untersteiner, både tränare och kör Lemon Bar med Ras.